I en tidigare video så har vi tittat på projektioner på linjer i planet. Och vi har sett att det fanns två olika typer av projektion. Vi har snedprojektion och ortogonal projektion. Det här kan vi också göra i rummet och då kan vi titta på projektioner på plan. Så låt oss titta på projektioner på plan. Och nu befinner vi oss i R3, så i rummet. Och vi kommer att se att det går till på exakt samma sätt. Det blir lite mer räkningar, men principen är detsamma. Så det, skillnaden är nu istället för en linje så har vi ett plan. Så vi har ett plan här, pi. Och så har jag givet någon punkt som jag vill projicera ner på det här planet. Och det jag måste också ha det är en given riktning i vilken jag vill projicera den. Så att jag får givet någon riktningsvektor u. Och sen så är idén är att jag bildar en linje L som går genom P och som har u som riktningsvektor. Så jag kallar den för L. Och så tittar jag på skärningen mellan den linjen L och det här planet. Och då får jag min projektion. I det här fallet är det ett exempel på snedprojektion. Om jag istället vill gå ner vinkelrätt mot planet, då kommer den här riktningsvektorn u, den kommer vara vinkelrätt mot planet pi. Och då bildar jag min, återigen, min linje L. Och så går jag ner vinkelrätt och så får jag min projektion q här. Och det här kallas då för en ortogonal projektion. Så vi kan göra precis på motsvarande sätt en sned och en ortogonal projektion. Och jag tänkte nu ge ett exempel på en ortogonal projektion. Skillnaden är här när vi har ortogonal projektion så behöver inte u vara given. Den kan vi beräkna själva och vi kan plocka fram en normalvektor till planet. Har vi sned projektion så måste vektorn u vara given. Okej, men låt oss titta på ett exempel på ortogonal projektion på plan. Så vi kör ett exempel. Så låt oss ta följande exempel. Vi vill bestämma den ortogonala projektionen. Så den ortogonala projektionen av följande punkt. Vi tar punkten P i rummet som är 1, 2, minus 3. På följande plan och planet är given på normalform. Så planet pi som är minus x plus 2y minus 2z plus 1 lika med 0. Så det här är alltså uppgiften. Vi har vårt plan här, pi här någonstans. Vi har vår punkt. Och jag vill gå ner vinkelrätt. Jag vill bilda en linje L. Gå ner med rätt vinkel och hitta min ortogonala projektion här någonstans. Nu i och med att det är ortogonal projektion, precis som ortogonal projektion på linjer i planet, så behöver jag bestämma en riktningsvektor. Så i vilken riktning jag ska gå. Och det jag kan ta då, det är en normalvektor, eller det jag tar är en normalvektor till planet, n. Och nu kan jag läsa av koefficienterna till minus 1, 2, minus 2. Så jag har minus 1, 2, minus 2. Och så använder jag det som riktningsvektor för L här. Och ska jag nu bilda en ekvation för L så vill jag ha den på parameterform. Så x, y, z. Och den går igenom punkten P. Så jag har 1, 2, minus 3. Och sen tar jag n här som riktningsvektor och multiplicerar med parametern. Så där har jag en ekvation för L på parameterform. Ett alternativt sätt att skriva den här ekvationen på parameterform är att jag skriver x, y, z är lika med 1 minus t, 2 plus 2t, minus 3, minus 2t på det här viset. Och det kommer jag göra en del i framtiden också. Okej, nu vill jag ha skärningen mellan linjen här på parameterform och planet på normalform. Och det gör jag precis som jag gjorde i planet. Jag tar mina x, y, z på den här formen och sätter in i ekvationen för planet på normalform. Så sätter jag in det så har jag alltså minus x, så det är minus 1 minus t plus 2 gånger 2 plus 2t och sen har jag minus 2 gånger minus 3 minus 2t.
Och sen så ska det vara plus 1 och det är lika med 0. Och så vill jag bestämma mitt t här. Och här har jag t plus 4t, det är 5t plus ytterligare 4t, det är 9t. Och konstanten blir minus 1 plus 4, det är 3 plus 6, det är 9 plus 1, det är 10. Så jag har 9t plus 10 är lika med 0. Det vill säga att t är minus 10 niondelar. Så jag säger att jag har inte ritat en här på rätt håll. Den borde peka på andra hållet och dessutom vara lite längre än vad den ser ut i figuren här. Men nu kan jag plocka fram mitt Q. Skärningspunkten Q. Då tar jag minus 10 niondelar och sätter in i ekvationen för L här. Så då har jag 1 minus minus 10 niondelar. Det är 1 plus 10 niondelar. Jag har 2 minus 20 niondelar. Och jag har minus 3 plus 20 niondelar. Och räknar vi ut det här i niondelar, då har jag 9 niondelar plus 10, det är alltså 19. Så 19 niondelar, jag har 18 minus 20, det är minus 2. Och den sista, det blir minus 27 plus 20, så det är minus 7 niondelar. Och där har jag min ortogonala projektion. Låt mig dröja kvar lite grann i det här exemplet, nu när vi gjort ortogonal projektion på ett plan. För det är nämligen så att när vi har gjort beräknat ortogonal projektion så får vi nästan gratis också det vi kallar för spegling i planet. Så vi har vår punkt P här, den här borta, och vi har gått ner ortogonalt, hamnat i Q. Och om jag nu skulle fortsätta lika långt till ut på andra sidan, så jag fortsätter den samma linje ner till en punkt S. Där avståndet mellan Q och S är samma som avståndet mellan P och Q. Så jag fortsätter ner mot Q och lika långt till. Då får jag det som kallas för speglingen av punkten P i planet Pi. Så räkningarna för speglingen blir i princip identiska med de jag gjort för ortogonal projektion. Så jag kan återanvända dem. För jag inser här att om jag startar i P och sen tar jag minus 10 niondelar gånger vektorn n så hamnar jag i Q. Och för att hamna i S så ska jag fortsätta lika långt till. Så det enda jag behöver göra är att multiplicera den här parametern jag fick med 2. Då kommer jag gå lika långt till neråt. Så för att beräkna speglingen så tar jag mitt t-värde. Och beräknar ett nytt t-värde. Jag tar 2 gånger t-värdet för den ortogonala projektionen. Så jag får alltså minus 20 niondelar. Och så tar jag och sätter in det i ekvationen för L. Och då kommer jag få speglingen i princip gratis. Så här får jag istället 1 plus 20 niondelar. Jag får 2 minus, och nu har jag istället 40 niondelar. Och dubblar jag koefficienten på den sista, då har jag minus 3 plus 40 niondelar. Och räknar vi ut detta så kommer det bli 29. Det kommer bli minus 22. Och det kommer att bli 13. Allting i niondelar. Så speglingen får jag i princip gratis. Så jag gör precis på samma sätt. Bestämmer först projektionen, mitt t-värde, dubblar t-värdet och sätter in och får mitt S. Och det här med spegling, det kunde vi också gjort när vi hade ortogonal projektion på linjer i planet. Vi hade bara kunnat dubbla vår parameter t för ortogonal projektion, så hade vi fått vår punkt S där också. Okej, så då har vi bestämt vår ortogonala projektion här Q av punkten på det här planet. Och man kan ställa sig frågan, varför har vi gjort den här ortogonala projektionen? Vad har vi för användning för ortogonal projektion? Och låt oss visa på ett användningsområde, en tillämpning. Det är nämligen så, påstår jag, att Q här är den punkt i planet som ligger närmst punkten P. Och det kan vi se på följande vis. Så låt oss säga att vi tar en annan punkt i planet, Q'. Så vi har Q' här nere. Och så tittar vi på avståndet, sträckan mellan P och Q'. Då kan jag bilda en rätvinklig triangel här. Så jag får en rätvinklig triangel. Jag har PQ, jag har Q, Q' och Q'P. Och i en rätvinklig triangel så vet vi alltid att hypotenusan är längre än alla kateterna. Så det betyder att den här hypotenusan, som är längden av PQ', måste vara större än eller lika med längden av PQ. Och det här gäller oavsett hur jag väljer Q'. Jag får alltid en rätvinklig triangel med en hypotenusa här. Så det betyder alltså att PQ här
är det kortaste avståndet mellan P och planet. Så låt oss ta ett exempel här. Nu när vi har bestämt den ortogonala projektionen så kan vi alltså bestämma avståndet, det kortaste avståndet mellan en punkt och ett plan. Så låt oss säga nu att jag vill bestämma avståndet, det vill säga det kortaste avståndet mellan P och mitt plan pi. Vad gör jag då? Ja, då behöver jag bestämma vektorn pq här och sen ta längden av vektorn pq. Så vektorn pq har vi här nere. Slutpunkt minus startpunkt, ja då vill jag ta mitt q och här bryter jag ut niondelen. Och så minuspunkten p. Och p här skriver jag direkt den i niondelar så får jag bryta ut en niondel. Jag har 9, jag har 18 och jag har minus 27. Så där är mitt p. Och räknar jag ut den här så får jag en niondel. Jag har 19 minus 9, det är alltså 10. Jag har minus 2 minus 18, det är minus 20. Och jag har minus 7 plus 27, det är plus 20. Så min vektor pq har jag här. Och tänker jag efter så behövde jag egentligen inte räkna ut pq. Jag kunde återanvänt de räkningar jag hade tidigare. Det här kommer att bli precis minus 10 niondelar. Det vill säga det t-värdet jag fick. Gånger normalvektorn n som jag hade. Som var minus 1, 2, minus 2. Så det här är normalvektorn n. Och det kommer att bli precis på det viset. För innan så tog jag ju punkten p. Som motsvarar ortsvektorn op. Plus en vektor som gjorde att jag hamnade i planet. Och det jag adderade var ju precis mitt t gånger normalvektorn n. Och då hamnar jag i q. Så istället för att räkna ut den här så kunde jag ju tagit mitt t-värde gånger n också. Okej, jag har mitt pq. Nu så får jag avståndet, det kortaste avståndet, d genom att ta längden av vektorn pq. Och vill jag ta längden av en vektor som är skriven på det här sättet. Så kan jag först, jag tar den på den här formen, det är nästan enklast. Då tar jag först absolutbeloppet av det talet som står utanför. Och sen beräknar jag längden av den här. Och använder vi definitionen av längd av vektor så tar jag och kvadrerar mina koordinater. Summerar och tar roten ur. Absolutbeloppet av minus 10 niondelar, det är 10 niondelar. Och här får jag roten ur 9 som är 3. Så totalt sett har jag alltså 10 tredjedelar. Och det är avståndet mellan P och planet.